Ja, vi har kört 16 och en halv ungefär nu från Lator. Gjort. Ljuvlighet på Bergslagsleden. Gjort. Bästa sommarland, ja. Gjort de värsta klättringarna. Men det väntar ju en efter leken upp till Lekhytteklint. Wow! Wow! Nedsyl. Ups! Jag fortsätter filma, det kanske händer något roligt där bakom. Ner till knät och tappa dojan. Ja, vädret kan vi inte klaga på. Ruskigt fint idag. Perfekt att sitta inne och spela tv-spel på. Snyggt! Som en gasell. Hur gick det? Oj.